är helt okej om ni går mot boll här lite också. Om ni går mot boll här sen. Går mot lite. Det är helt okej om ni går mot också. Vissa fötter. Helt okej om ni går mot lite här. Går lite mot. Yes, vissa fötter. Bra. Bra fart på passningen. Helt okej om ni går mot lite här. Ge som om ni vill gå mot. Vissa fötter. Ja då. Skit i det. Kör vi om det. Ge som folk. Ja, vad sa vi? Vad tycker vi? Får ni inte om kameran? Utan bara säga vad ni tycker. Det är bra på att byta sida. Ja, vi använder spelbredden. Det är bra. Mer? Vi använder inte så mycket touch, för det går snabbt. Ja. Mot touch. Vilket gör att vi kan vända spel snabbare. Vi kommer ur situationerna snabbare. Bra. Vad är det mer att tänka på? Vad har vi mer på lösningen? Precis! Helt rätt, Peter. Det var det jag var ute efter. Vi är rätt stillastående. Alla vill ha bollen på fötterna. Och för att, som vi pratade om innan, dra isär deras försvar så måste vi löpa djup också. Måste de centrala spelarna löpa djup på? Vem kan med löpa? Kanterna. Kan vi försöka få med kanterna att de löper in lite också? Så kan vi skapa ännu mer målchanser och göra mer oreda för försvaret. Han ser jättebra ut, grabbar. Bra kontroll på bollen, bra mottagningar. Så max